Bestem konsanten A, så att talet inom parentes blir en lösning till ekvationen. Okej. Okay. Så vi ska ta igen A nu då. Vi har ju pi är lika med negativ 10. Och sen q är A. Så innan vi ska fortsätta på den här är A. Vi kan börja med pikeformal först nu då. Så har vi z är lika med negativ 10 genom 2 plus minus roten ur negativ 10 genom 2 i kvadrat där minus a. Och där som vi är intresserade av här, den som vi är intresserade av här är att den här 2i, om jag kvadraterar den, kvadrerar 4 i upphöjt till 2 blir det. Så om jag ska sätta därför roten ur den är så fick jag den. Okay? Så om jag skulle sätta in här då 5 upphöjt till 2 minus a. Den här är ju 10 genom 2 är ju 5 upphöjt till 2. Det är ju 25 kanske. Det är bättre att jag skriver 25 direkt här. 25 här är lika med 4 i upphöjt till 2. Då har ju vi minus 25 där. Minus 25. Minus 25. Så har vi. Ska se det bort där. Så det. Negativ a är lika med. I ju är negativ 1. Minus 25. Så ska vi se om det blir. Negativ a är lika med. Negativ 29. Så a måste vara 29. Vi ska se. Om det är ju 29 så får vi negativ 4. A är 4. Okej. Okay? Ska vi titta nu om vi får exakt samma som vi har sagt. Så har vi 5 plus minus roten ur 25 minus 29. Så får vi negativ 4. Negativ 4 som vi kan omvandla till 4 i. Bra. Så A är 29. B. Ska vi titta. Oj, det är lite svårare här. Okej. Okay? Vi får se. Vi vet att det är. Vi kan se senare kanske. P är ju negativ 2 i. Q är ju A. Så har vi Z är lika med. Negativ 2i genom 2 plus minus roten ur negativ 2i genom 2 parentes i kvadrat minus a. Och då ser vi här att vi har i. Så den här är, den som vi skulle leta efter är plus minus. Vi skulle få 1. Så får vi i upphöjt till 2 minus a. Så i upphöjt till 2 minus a är lika med 1 ska det vara. Därför är det den som vi letar efter. Okej? Okay? Så om vi i upphöjt till 2 är det minus 1 minus a är lika med 1. Så minus 1 är lika med 2. Så a måste vara negativ. Ska titta om det är så. I plus minus roten ur. Negativ 1 där nu då. Och sen negativ. Negativ 2. Så får vi i plus minus roten ur. Minus 1 plus 2. Så får vi i är lika plus minus roten ur 1. Och det är i plus minus 1 då. Som vi skulle titta här. En av dem är minus 1. Så a är lika med negativ 2 i b. Och a är lika med 29 i